Hjärtligt välkomna ska ni vara till Eurotalk Weekend. Vi lägger en landslagshelg till handlingarna och fokuserar på den härliga ligafotbollen igen. Kryddat med allsvensk premiär. Den här helgen har man ju sett fram emot länge, Martin. Ja, att det är allsvensk premiär syftar på då. Jag tycker bara att det är skönt att komma tillbaka till riktig fotboll, riktig klubbfotboll. För landslagsfotboll och kvalfotboll, det var inget bra för mig. Känner du att det är lite början på slutet av säsongerna? Ja, så är det absolut. Det som är jobbigast med den här perioden, det här är den absolut jobbigaste perioden av alla under hela året. Därför att man vill verkligen se alla allsvenska lag nu i början. Det är alltid roligast att se en serie i början och se vad som har hänt, vad tränarna har förändrat. Eller för mig är ju det. För det är det jag går igång på, att titta vad har de förändrat, vad har den spelaren tillfört, vad har fallit bort. Och de bitarna ser man ju bäst första typ 10 matcherna. Mm. Sen sätter sig spel och man kan liksom, förändringarna blir mindre ofta efter det. Samtidigt som det är en fas där fortfarande inte ligan är avgjorda utomlands och man fortfarande vill se de här viktiga fasen när det kommer till avgörandet. Så att, jag vet inte hur jag ska få ihop det här. Jag får liksom köpa in tid, alltså mitt bolag kommer inte gå bra, för jag måste köpa in massa konsulttimmar så folk måste göra lite av mitt jobb för att jag ska kunna gå fotboll. Multiscreens, det är lösningen på det mesta när det finns så här mycket fotboll att titta på. Nej, men det går inte. Så multiscreens går snart. Det går inte ännu. Nu måste man ju se varje match. Nu måste jag kolla Malmö och Göteborg på lördag. Eller kolla här nu. Vi pratar om en allsvensmatch med Norrköping i Hammarby. Den måste jag se så här fokuserat. För annars ser jag inte de här nyanserna, förändringarna. Du pratar om när man kan kolla lite multiscreens. Det är omgång 15 i allsvenskan. När man har satt sig i spelet, man har koll på hur de rör sig, man har koll lite på vad den spelaren gör, vad han har lärt sig under vintern, vad den tränar förändrat, då funkar multiscreens. Nu gör inte det. Nu måste man kolla varje match. Då blir det en liten extra cliffhanger till måndagens Eurotalk och hur du löste helgen. Vilka matcher som du verkligen grottade ner i. Vanligtvis så brukar vi ha med oss David Fjäll via Skype, men nu är han på okänd ort igen. Därför har vi ringt in Don Christian Borell. Hur mycket bär det emot, Christian, att syssla med sådana här nymodigheter som Skype? Ja, det känns inte alls bra faktiskt, men man tar den för laget helt enkelt. Vad hade du helst sysslat med för korrespondensmetod? Ja, fax, röksignal. Fax är väl bra. Fax är alltid bra. Då jobbar man fax. Kommer aldrig sluta med det. Vi börjar våra snackmatcher på de brittiska öarna. Det är en riktigt intressant holmgång mellan Arsenal och Manchester City. Börjar vi med hemmalaget så verkar ju allting peka på här nu att man förlänger med Arsène Wenger. Spontan känsla kring det? Ja, alltså det känns som att det borde finnas alternativ till den förlängningen som borde vara tilltalande och borde faktiskt förändras. Och det viktigaste är egentligen då, om man nu väljer att förlänga med honom, hur avlastar man honom på andra roller? Går det ens? För det är det viktiga i den här saken. Som ren instruktör på en träningsplan tror jag fortfarande, vad jag förstår, att han är en skicklig sådan. Här handlar det om då, vem gör värvningar, vem förändrar sådana strukturer, vem ger honom vinnarskallarna och sådana bitar. Så att, på det korta perspektivet sådana här match så är det lite skönt ändå, tror jag. För en spelargrupp mår alltid bättre av att veta. Det är inga stora grejer man är. Så det är helt proffs, de är vana vid att det är het luften och så vidare. Men det är ändå skönare att veta vad som händer. Så jag brukar alltid säga att det är bättre att veta att följa en lite sämre väg än att inte ha någon väg. Liksom. Och det här har de i alla fall en väg att följa. Till den här matchen så är ju större problem i sådana fall att vad är skadesituationen. Det ser inte jätteljust ut med de spelare som har varit bärande eller som borde vara bärande och kanske inte får vara bärande. Jag vet inte. Liksom. Det känns som att det är mer än bara en skadesituation här som är ett problem för Arsenal. Så att, öppet läge för City skulle jag säga. Ja, vi kommer alldeles strax in på tecknen här. Jag vill bara få in Christian här som i många år har stått på barrikaderna och velat ha Wenger out. Hur känner du kring att det nu inte heller den här gången verkar bli så? Jag är inte så säker på att det inte blir så, utan vi får väl se. Om det nu är smarta pengar och stalltips som säger att han förlänger, så får vi ju någonstans ett... Tänk om vi får en urusel Arsenal-insats här, gud förbjude, det vill såklart inte jag. Då får vi ett kvitto till då på att saker och ting inte kanske står helt rätt. Och ska man verkligen förlänga nu när vi eventuellt då skulle få ett positivt besked som Martin pratar om här, att det är skönt att ha beskedet så man vet vad som gäller. Så jag vill se det där officiellt innan jag tror att det kommer att vara så.
Och det blir ju jättespännande, för det finns ju ändå, jag hävdar att det finns ett frågetecken huruvida han fortsätter. Det frågetecknet finns ju inte med Guardiola, så att det, i det perspektivet tycker jag att det är en väldigt intressant match. Man vet vem som ska träna gästande då i nästa säsong, men man är inte helt hundra på hemmalaget. Ja, intressant blir det, och vi ser ju här på panelens tecken att det känns ganska svårlöst på förhand. Helgardering från Noah, gaffel från David och krysstvåa från dig. Christian har kritat ner ettan på Arsenal. Hur resonerar du rent spelmässigt? Varför är inte Arsenal ettan med? Nummer ett är att då några av de här spelarna som ändå är individuellt bäst i det här laget underpresterade eller inte, i Sanchez fall, om man nu kan, så rapporteras borta. Det är en spelare som dessutom presterat. Så det är en sak, att om inte de är med så saknas en spets. Och Arsenal är väldigt beroende av en spets som de ska göra mål. City är dessutom ett lag som passar illa. Eller så här, City gillar att möta Arsenal. Arsenal gillar att möta City också. Men City gillar ju inte att möta Chelsea, eller Tottenham eller Liverpool. Eller så lag som pressar hårt. Det gör ju inte Arsenal. Arsenal kommer ju pressa högt och vara öppna. Eller spela lågt, och då får City i förra matchen. Det tror jag passar City. Sen tror jag City ändå är på väg. Även om inte formen är spikrad uppåt, så har ändå våren visat en trend åt rätt håll igen. Och jag håller City som ett bättre lag då. Det som talar emot mig, som jag är lite rädd för, som gjorde att jag kanske funderade på en helgardering här, är att jag hävdar igen att Arsenal är som bäst när de är utdömda. Det är många lag som är det. Men varför är man det? För att det är ju lättare då att få till den här vinnarinstinkten, eller jävla namma som man kallar sig på svenska. Om man som tränare inte kan implementera den alltid, vilket Wenger bevisligen inte kan längre i alla fall, så är det ju, i sådana här matcher får han hjälp med det, och därför är det också lättare sådana matcher att Arsenal då... Fast det tillståndet går väl lite också att applicera på City även i den här matchen. De har inte haft sin bästa period senaste tiden heller. Nej, men det är så här, City är en annan sak, de har ett annat grundspel, annat att spela, och jag tror att Guardiola är mer dogmatisk än vad, eller det ska jag inte säga, för Wenger var dogmatisk, men Wengers dogmatism, eller vad han ska kalla det, han sätter att spela inte, så vilja spela inte funkat, så han har ju förändrat lite där. Men sen är City är ju bättre tycker jag, så City har ju bättre lag, de har spelare för spelare, de har vassare individualister och i bättre form än Arsenal ändå, så det talar för att. Och så passar då Arsenal City ändå ganska bra för att vara topplag. Så att då tycker jag att City ska vara favorit. Krysset med mest som att City inte får utdelning. För det har vi sett. För jag tror att det kommer bli så. City kommer föra den här matchen. Får de inte utdelning, vilket vi har sett andra matcher, då kanske krysset kan vara där. Hur mycket hjärta och hur mycket hjärna finns det bakom din singeletta, Christian? Ja, det är 100% hjärta såklart. Som alltid, men lite extra mycket så. Det är klart att jag funderade faktiskt. Alltså... Hjärta kan ju också betyda, är det väldigt viktigt för mig att ha Wenger out, så kanske saker och ting mår bra av en rejäl snytning. Va? Så att det där med hjärta går att diskutera, men det är väldigt svårt att tippa emot Arsenal såklart. Så därför detta. Men tror jag på den? En bra fråga. Du säljer ju inte in den ryggen. Nej, jag har inte för avsikt att sälja in den heller. Vill du tillägga någonting till matchen, eller ska vi kuska vidare? Nej, sjukt spännande match och alltså två lagbyggen, som ett som bevisligen har nått vägs ände och väl knappt ett lagbygge längre, och ett som är i, ja, hyfsat ändå i början. Så kan man alltid diskutera hur långt Guardiola har tagit sitt lagbygge, men många sköna signaler som ska skickas från spelare här. Ska man spela dem nästa säsong eller ska man inte spela dem nästa säsong? Det gäller ju både Arsenal oavsett vem som tränar, och det gäller Guardiola med City. Det är ju många spelare som ska visa att man vill vara kvar, för det kommer ju hända grejer på transfermarknaden där såklart. Ja, det känns ju som en match som oavsett hur den slutar så kommer det vara en match som, när man kanske summerar 2017, så kommer man minnas det som ett litet vägskäl. Kanske. Alltså jag håller med att det är så att vem som vinner, man kommer att prata om förloraren den här matchen. Om det är det med, det tror jag också. Då rör vi oss vidare till Italien. Det är ju en högintressant match på San Paolo i Neapel. Den förlorade sonen Gonzalo Higuaín återvänder med sitt Juventus. Och ja, det finns ju laddade matcher och så finns det laddade matcher. Det här är ju en av de mest intressanta matcher ur den aspekten det här fotbollsåret, vill jag lova. Martin, vad förväntar du dig för decibelstyrka från hemmasupportrarna när Higuaín
träder ut på plan. Ja, DJ Decibel ska väl vara där och göra sitt jobb, så det kommer vara hög decibelnivå på publiken. Nej, det kommer vara galet. Alltså, det här är en sån här match. Är man där en halvtimme innan match startar kommer det typ av fullsatt, och när Juventus går ut och kollar planen så kommer det busvisslas, och det är så nära. Det finns ingen annan lag i de fyra, eller ingen annan hemmaplan i de fyra topplagens ligor där det kommer vara lika, det är lika galen stämning som där. Du kan säkert få det i Turkiet och i Grekland ibland och såna här länder där det faktiskt också är en liknande fanatism, men i de mer civiliserade toppligorna, civiliserade fel ord, men civiliserade. Ja, jag kände fel här, det blev fel, men i toppligorna så är det här den mest galna matchen, och den är galnare än galen eftersom det är Higuain, och Sarri går ut och pratar om att Higuain, han borde applåderas, vilket han har ju rätt i egentligen, men det kommer inte ske. Nej. Så att nej, det här kommer vara en match som ingen borde vilja missa. Alltså, det finns ingen, håller man på ett Premier League-lag eller spanskt, det spelar ingen roll. Det här är den matchen som kommer beröra mest den här helgen. Den borde alla se. Ja, och då känns det dessutom som att det nästan i andra hand kommer att det är två fantastiska fotbollslag. Och fotbollen, precis, i sig är ju väldigt värd att lägga 90 minuter på. Christian, vad går du in med för ingångsvärden i den här matchen? Ja, det är matchen jag har sett fram emot ända sedan den här säsongen, eller ända sedan Higuain blev klar för Juventus. Så inte mötet så mycket det som var i Turin, utan just återkomsten. Det här är ju någonstans den här säsongens matchernas match, liksom, oavsett alla andra fantastiska matcher som har spelats. Och jag tror på alla mottagningars moder. Jag säger så här, Figo på Nou Camp, det ska inte vara någonting mot det här. Nej, det blir ju laddat. Jag minns i höstas, då pratade ju Sarri om att jag kommer... han fick frågan då hur han kände kring Gonzalo Higuain, och då sa han att jag kommer bemöta honom som en far som är besviken på sin son. Nu känns det som att i och med att det är hemmaplan, i och med att det är Neapel, så har det skruvats upp lite. Nu kanske det inte blir så kärvänliga ord även från de interna leden, men vad vet jag. Pratar vi rent spelmässigt så ser vi att Martin har lämnat tvåan och kritat ner etta kryss. Berätta hur du resonerar. Är det avståndet ner till Roma och Napoli som gör att du tror att Juventus ändå vet att ett kryss är okej? Det är en av faktorerna, absolut. Och det ska vi liksom tillföra här. Det är en cupmöte i veckan, lagen emellan, på samma arena. Det är en otroligt stor Champions League-uppgåva, som man säger på danska. För Juventus och Barcelona som stundar, som är nära runt hörnet. Det är ett landslagsuppehåll innan det här. Så att Juventus har spelare som har rest mer än en Apple-spelare och till andra kontinenter. Det är en match där du är inne på det helt riktiga, att det är ett avstånd, så att Juventus behöver inte, alltså, att till och med förlora matchen är inte det avseendet som de skulle störa deras planer under våren. Jag vill vända på det. Skulle Juventus vinna det här, så antingen Napoli stått för en ordentlig underprestation, det tror jag inte man gör i en sån här match, eller så är Juventus ett lag som är ännu bättre än vad jag trodde de var. För att Juventus behöver inte vinna, och sådana match ska de inte vinna då, det tycker inte jag. Och att Napoli vinner den här matchen och förlorar cupmatchen i veckan, det tror jag att, liksom, eller förlorar cupmatchen men åker ut efter dubbelmöte i veckan i cupen, det tror jag är ett troligt utfall. Jag tror att Napoli vinner den här matchen. Jag är med mig krysset för att Juventus ändå Juventus. Tvåan kändes faktiskt, det ska inte ske. Ja, men sen så känns det väl också som att just den här laddningen vi pratade om i de faktorerna, där är ju Napoli det laget som kanske kan transformera den laddningen också till dimensioner i att vinna matchen, snarare än Juventus kan det. Det känns viktigare för Napoli att det är visa. Mycket viktigare för Napoli. Alltså, det är väldigt känsligare. Och speciellt vet jag, som när man väl kommer på en plan med tävlingsmänniskor, så är de här faktorerna mindre stora än vad vi tror att de är bredvid. Men nej, jag delar ju den lite. Och återigen så här, om inte Napoli går bort sig, det här kan ju också vara en läge för en överambition som gör att det är min tid utvisning, eller Napoli får en sjukt opassande skada eller gör något, alltså, jätteunderprestation, vilket jag tror inte det, så kommer de inte förlora den här matchen. Just den här. Men krysset är ju också väldigt spelbart, såklart, så det är därför jag är med det. Vi vet ju sedan innan att Christian alltid spelar singeltecken. Då frågar jag dig igen då, Christian, hur mycket hjärta och hur mycket hjärna är det bakom den här ettan? Det är väl ungefär samma där, skulle jag vilja säga, att det är väldigt mycket hjärta. Jag vill såklart att vi ska krympa avståndet här så vi får en spännande avslutning. Det är fascinerande att Juventus kan gå in i en sån här match och spela
liksom nästan lite avslappnat så som enligt Martins resonemang. För så är det ju lite grann. Det finns ju ingen riktig press, förutom prestigen att vara Juventus såklart, så finns det ju ingen riktig press på att man faktiskt måste vinna här. Däremot är det ju ett sjukt statement att göra det. Alla ögon på Higuaín såklart, pallar han. Man har ju sett tidigare så här icke-napoletanare som kommer hem. När en napoletanare kommer hem, då blir det lite en annan femma. Men om vi tar de här som faktiskt inte kommer från Neapel, så jag menar Cavani, Lavezzi och så vidare. Alltså mottagandet, han får ju visa att han pallar det här nu. Och det är väl det liksom som är en pusselbit. Sen finns det ju andra pusselbitar där, till exempel vi har ju Dybala som startar från bänk. Det är ju rätt skön pjäs att sätta in i en match som eventuellt står och väger. Och sen har vi ju den formtoppade Cuadrado som ju, han kan ju inte sluta avgöra matcher, så att vem vet, det är inte så att allting står och faller med Higuaín heller. Men man ska klart för sig att det här, om vi fokuserar ändå på Higuaín, för det blir väldigt intressant att prata om, så spelare har ju darrat tidigare när man har återkommit. Vi har ju till exempel en sån filbunke som Dino Sof kom tillbaka en gång i tiden som ex då inte Napoli född Napoli-spelare. Darrade betänkligt. Så att, och i samma match för övrigt, nu har jag gått tillbaka lång tid här, med en av de här förrädaren innan Higuaín var ju Altafini. Han darrade ju så mycket så att han satte sig, ja, han såg till att han satt på bänken helt enkelt. Så att, sjukt spännande, men jag tycker att såklart hjärnan säger ju att det kan sluta precis hur som helst. Men hjärtat vinner. Då säger du, Christian, alltså, ja, att David har rätta tecknet här. Jag skulle också säga så här, för Juventus, alltså, nu kan man inte spela kort som att det är inte fotbollmanager det här, men det hade ju så här, för de att förlora den här matchen och ta sig vidare i kuppen är ju bättre. Det är ju trots allt så. De är i final i kuppen, de har förlorat en ligamatch, liksom, någonstans så finns det någonting, och jag säger inte att det kommer påverka utfallet överhuvudtaget, men det är någonting som jag undermedvetet jag tänker på, rätt eller fel, det är lite roligt. Ja, precis. De här lagen möts ju på samma arena bara 3 dagar senare, så att det kanske man ska ha med sig i beräkningarna. Christian, var tror du Napoli bor med, eller Juventus bor mellan de här matcherna? Det känns väl inte som att Higuaín och gubbarna checkar in på en lång vistelse i Neapel? Nej, det är väl ett rimligt antagande. Samtidigt så är det någon klubb som är rutinerade på att hantera den här typen av extremt heta, även om man kan säga att i Italien så är liksom hetaste bortamötet såklart. Om man nu behöver bo längre kring Neapel, så alltså, de är så otroligt rutinerade på det här och kan hantera det. Så återigen då, Juventus, det superprogrammerade, genomtänkta och så vidare, Juventus, de fixar det här. Men det är klart att de kommer göra allt vad de kan för att störa dem när de väl är på plats. Då får vi se om de är mottagliga för det. Det är ju många rutinerade här i vitsvart, så att... Det ska hur som helst bli ruskigt spännande att följa den här matchen. Jag vill påstå att det är hela säsongens absolut hetaste möte i Serie A. Så missa inte den här matchen. Vi avslutar snackmatcherna med en annan het drabbning. Det är IFK Norrköping mot Hammarby i den allsvenska premiären på Östgötaporten. 4 raka singelettor hittar vi från panelen. Sköta porten då. Absolut. Sorry. Dialektala missar kan vi alla stå för. Nu kom jag av mig lite här i hur tecknena satt. Ni ser ju själva att det är ordentlig favorit på hemmaseger. Norrköping har ju imponerat oerhört mycket, i synnerhet i slutet av den svenska kuppen. Hammarby, mer svårbedömda. Det har dribblats en del med spelsystem. Man har haft skador och sjukdomar på spelare som ska in i den här elvan. Var har du Bayern? Nej, det är det jag inte vet. Så att det är ju där av tecknet ettan på Norrköping, som jag ändå vill höra ett varningens finger. Alltså, så här, varning är fel ord, men Norrköping ska bevisa någonting. Och jag tycker inte att det var ett bra i kuppen är ett sånt bevis. Men jag tror på Jens Gustafsson ändå, för att han ändå gjort bra saker tidigare. Men han har lite att bevisa ändå. Det här är hans första år när han får bygga någonting eget. Han tog över ett väldigt fungerande lag och de gick ju på en överprestation när de bytte spelare. Det funkar ändå. Nu är hans ram ska sättas. Visst är fortfarande med hjälp med
Sjölund och Anders Johansson som är kvar, som såklart står för mycket. Men det är ändå någonting som ska falla plats. Av kuppmatcherna att döma så har det funkat ganska bra så här långt, men det är inget slutgiltigt facit. Sen så kan man också argumentera för att jo, men man har mött Halmstad, man har mött BP. Alltså det kanske inte har varit en kuppsträcka som har varit AIK, IFK Göteborg och Häcken. Exakt, och vi har sett tidigare, som sagt, jag har ändå avverkat en ofantlig massa allsvenska säsonger som tittare, som son till en tränare och som spelare själv. Så att jag vet att ibland så har lag sett skitbra ut på försäsongen, gått och vunnit serien. Ibland så har lag sett skitbra ut på försäsongen, kommit mitten som var favoriter. Så att, ja, man ska inte dra allt för stora växlar av det, och jag håller med dig. Men Norrköping är ändå länge gångna. Det måste vara det logiska i det här fallet. Hammarby är fågelfisk mitt emellan. Vi vet ingenting om dem, som du är inne på. Danska tränaren, jag har pratat med folk i Danmark. De säger att han är duktig taktiskt. Men att vara det i Danmark gör det inte så svårt, eftersom taktiskt är typ helt... Det är så fult att vara taktiskt när jag spelar där nere. Så att, ja, jag ska inte raljera allt för mycket. Är danska superligan en civiliserad liga? Eller är en ociviliserad liga? Danskar är alltid ociviliserade på ett härligt sätt. Nej, men det är absolut en civiliserad liga. Hela Västeuropa är ju civiliserat. Hela Europa är i stort sett civiliserat. Bara för att ge det slutgiltiga svaret på det, så behöver du aldrig ta upp den felsägningen. Men tillbaka till sak. Nej, men det är så mycket som du är inne på. Men vi vet inte vad Hammarby står. Det är ändå att mycket ska falla på plats. Med ny tränare, nytt sätt att jobba, nytt team, nya spelare. Den ram som har fungerat är borta. Fungerar inte superbra möjligtvis, men det var någon ram. Alltså, någonstans där. Och det kan bli skitbra. Men nu måste man ju någonstans spela med logiken och hjärnan här. Så... Det låter lite som att någon slutkläm i din utläggning här är att Norrköping är betydligt längre fram än vad Hammarby är. Precis. Och det kanske talar för då att det här ska Norrköping bara vinna. Sannolikheten är att det är så. Du måste ju ändå spela med sannolikheten och spela med hjärnan, eller? Ja, jag vet inte. Ska vi fråga Christian den frågan? Ja, det kan man ju fundera på. Det går säkert att argumentera för båda. Och jag har ju en etta på Norrköping. Av hjärtskäl då. Inte så att jag har någonting emot Hammarby, men lite mer hjärta för Norrköping, så är det. Tror dock på en ny Hammarby-tränare. Jag tycker han verkar lite spännande. Så att, vi får väl se. Han kanske överraskar från start. Mm. Visst är det så att din son Viktor är på Hammarby? Han är hardcore Hammarby, ja. Han är också hardcore Arsenal, märkväl. Alltså, om jag får säga någonting i hur tecknarna sitter här, så är jag ju helt med på att det första tecknet jag hade plitat ner är ju ettan. Men hade jag haft lite djupare mer fickor pengar, så hade jag nog tidigt garderat upp den här matchen. För det känns som att Bayern är i ett läge där ingen egentligen tror på dem. De har allt att vinna i den här matchen. De kommer ha bra bortastöd. De har en... i princip helt skadefri och sjukdomsfri trupp. Och det känns som att alla förväntar sig att Norrköping ska bara fortsätta på Svenska Cupen spåret och vinna med 4-0. Jag tror att Bayern kan störa här. Jag håller med. Och jag ska också säga att Hammarby har ju... Jag tyckte att Nanne, om man får säga det, var underpresterad med den truppen hade. Jag tycker spelare hade chans att få ut mer av det. Så det finns, även om det försvunnit en del, så finns det ändå ett grundmaterial där. Så rätt tränare, om det är dansken. Jag är också nyfiken på honom. Om han får till det, så ska Hammarby vara en lite rolig outsider år, absolut. Mm. Härlig Nanne-diss då, som avslutning. Som sig bör. Tidningsjournalisten där. Vi tittar jag noterar på... det. Vilken härlig Nanne-diss. Ja. Bra Martin. Från den lilla rubriksättaren. Jag skriver texten som är saklig, analytisk, så kommer rubriksättare Christian Borell. Mm. Måste sälja in den. Ja, det är rätt. Vi tittar på kupongerna i deras helhet innan vi avslutar och avrundar det här programmet. Och ni ser ju att det är en dunderkupong, om ni frågar mig. Det är Premier League, det är La Liga, det är Serie A, det är Bundesliga, det är Liga Ö, och sen är det tre stycken allsvenska matcher som avslutar kupongen. Om du får samma fråga då, Martin, som Christian har fått två gånger i det här programmet. Hur mycket hjärta, hur mycket hjärna är det bakom singelettan på AIK i premiären mot Häcken? Det är lika delar båda, med viss övervägande för hjärtan då. Men den matchen, om man ska plocka ut den, så tror jag tror Häcken är bra lag i år. Men jag tror att AIK är ett bättre lag, och AIK har spelat på naturgräs. Jag tror efter det mötet sist så har AIK mer att vinna på det. För det var en jämn match som föll, mycket föll på Häckens sida.
målen kom till, det blir 3-0 tecken till slut. Mm. Det var en mycket större seger än vad spelet indikerade. Faktum var att när 1-0-målet föll för Häcken så var det faktiskt lite, då just då var det mer logiskt valkorledning. Så jag tror att det här med alla de här bitarna, så att ändå kan han bara stå emot det otroliga, otroliga, herregud. Men nu pratar vi Napoli Juventus, så är det här en pissocean. Men stå emot det tryck som ändå kommer ligga på AIK att vinna den här matchen, så ska ändå AIK klart deras favoriter. Jag är när allsvenskan är mest osäker på GIF Sundsvall AFC. Där jag väljer GIF Sundsvall lite eftersom de är längre gångna i sitt spel. Det, och jag vill gärna att Joel Cedergren lyckas med det han håller på med där. Mm. Han har ju också hakat på trebackslinjetrenden inför den här säsongen. Ja, jag vill säga att jag är inte så här, pro 3 eller 4 back. Det är en totalspel det som jag är intresserad av. Men, och det är Joel ändå bra på, tycker jag. Jag ska också säga att jag noterar att Genoa-dissan David väljer en etta där på Genoa mot Atalanta. Det är inte spännande. Och det har Noah också. Ja, kanske. Ja, det... Oj. Du och Christian är mer överens om att Gasperinis gubbar fortsätter på sin succé-säsonger. Ja, eller hur Christian? Ja, men de har ju... när vi är så här långt fram i säsongen så handlar det ju om också i mångt och mycket vilka klubbar har någonting att spela för. Inte bara vilka spelare och vilka tränare, men vilka klubbar har. Jag menar, alltså Genoa har ju egentligen ingenting att spela för. Även om man alltid kan diskutera då att en tränare kanske vill sitta kvar nästa säsong. Spelare kanske då vill visa framfötterna. Men Genoas säsong som börjar så fint är ju slut. Och Atalanta är ju fortfarande hungriga. Jag har väntat hela säsongen och vi har pratat om i stora Eurotalk på att liksom dippen bör komma, men den kommer ju inte, och nu har man ju faktiskt läge på Europa och det är bara ett par omgångar kvar, så att jag tror motivation helt enkelt avgör det här. Ja, och en motivationsfaktor Christian är väl att Gasperini just kommer tillbaka, på tal om comeback i den här Serie A-omgången, att han är tillbaka i staden och på Marassi. Jo, såklart motivation för honom då. Men jag ser snarare att de här spelarna är hungriga på att ta sig ut i Europa. Det är ju faktiskt en, jag vet inte om man ska använda ordet bragd, men en väldigt, väldigt stor och väldigt fin bedrift om de gör det. Klart att det är speciellt för Gasp också att komma tillbaka, men jag tror snarare på det här lagmotivationsgrejen. Jag vill också föra ett protokollet att Genoa, alltså, som jag tycker har underpresterat under säsongen, har en bättre trupp vad de är, men det är fortfarande ny tränare, relativt ny och inte alls lika välfungerande spelsystem. Är det någonting Atalanta har, så har de ju i nästan alla matcher, de har fallit igen någon eller två gånger under säsongen, så har de ett väldigt välfungerande spelsystem. Så jag tror också det är motivation och grundspel, spelare i form, väger man ihop allt det där så ska de inte förlora för Atalanta. Christian, följer man dig på Twitter så vet man att du nästan varje dag brukar ta en Toscano på kajen dedikerad till någonting. Vad tror du att du röker din Toscano på söndag? Du tror jag går på den lättan. Du tror jag går in och jinxar den. Nej, jag undrar bara. Det kommer att tas Toscano, absolut. Det behöver du inte vara orolig för. Men mer än för Arsenal! Där har vi det, Christian. För Arsenal eller för Gonzalo. För det kan, hur den matchen slutar så är du vinnare ju. Ja, men jag tar alltid den. Nej, men jag vill inte se på det så att jag är en vinnare om Arsenal förlorar. Det gör ont i hjärtat liksom. Jag vet att du är på mig där hela tiden, Martin, att jag kan tänka mig att ta liksom lite motgång för att bli av med honom. Och det ligger ju såklart någonting i det du säger, va? Men jag vill inte att Arsenal ska förlora, absolut inte. Men Toscano blir det. Men den kommer inte bli för Wenger Arsène. Det har hänt att han har fått den. Och ibland heter han monsieur om man inte är riktigt lika nöjd kanske. När man är lite sur. Ja, det blir ju en spännande avslutning på den här supersöndagen att se vad Christian Borrell tar sin Toscano för. Tack för idag, Christian. Tack själva. Jag kommer under alla omständigheter ta den med glasögon här. Så det blir skönt att få sätta på sig glasögonen nu igen. Jag fick ju inte ha dem på mig. Nej, det är, vi gör tv här, Christian. Ingen kan produkter, vi ta två stycken, lampor så rätt i facet. Vi hörs och syns. Ja, det gör vi absolut. Och så säger jag tack till dig också, Martin. Tack, Gusten. Nu vet ni vad ni ska göra. Ni går in på Facebook och sen så backar ni den raden ni tror genererar flest rätt. Och så summerar David och Martin och Christian och allting på måndag i Eurotalk. Nu säger vi trevlig helg och gå på Allsvenskan. Fyll upp de här läktarna så att det blir en kanonhelg. Ha det bra. Ciao.